Reflektioner från dagens feedback. Det som vi tyckte var ett positivt är att det synliggör ens eget arbetssätt. Det ger nya perspektiv. Det ger stöd. Det ger nya idéer som kan utveckla arbetet med IKT. Det ger inspiration och det ger bekräftelse på att man är på rätt väg. Det svåra har varit att tiden var inte tillräcklig för att fördjupa sig i olika arbetssätt. Det kan vara svårt att ge stödjande feedback i en grupp där man inte känner varandra så väl. Förutsättningarna på de olika skolorna är olika och vi känner inte riktigt till verksamheterna. Hur ska vi fortsätta arbeta med det här då? Vi vill få möjlighet att fortsätta att jobba i samma grupper. Få möjlighet att fördjupa oss i ett specifikt ämne. Mer tid för kollegialt lärande i den dagliga verksamheten. Och tätare tillfällen för kollegialt lärande. Reflektionerna är gjorda av Britt-Maria Soltorp, Lisa Karlman, Ida Holmberg, Helene Persson, Katarina Hasselgren, Lena Samuelsson.